Jag ringer mobilen. Hallå, ja? Nej. Okej, tyst. Ingen. Den här telefonen då? Nej. Ingen. Helt tyst. Okej. Den här telefonen då? Ja, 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 hejsan, hejsan, hejsan. Jo då, mätningen gick bra hela dygnet. Dygnsmätningen av trycket alltså. Ja, apparaten har fungerat. Jag kunde sova fast visst, det kändes ju runt armen. Jag gick ju och fick kramar hela dagen. Ja, jag förstår. Det var alltså trycket som mättes då. Ja, just det. Ja, men trycket är perfekt. Nej, jag duschade inte med apparaten på mig. Nej. Jag levde som vanligt. Jag tränade lite grann och ja, tog en lång promenad. Ja, det var bra det. Jag visste, det var någon som sa jag skulle göra det. Och det fungerade jättebra. Ja. Ja. Och nu har jag stängt av apparaten. Ja, det skulle jag göra. Ja, men det var ju jättebra alltså. Och jag har också fyllt i klockslagen för olika aktiviteter under hela dygnet. Ja, det skulle jag ju göra. Vadå? Ja, trycket det verkar okej nu tycker jag. Ja, visst. Ja, men vad bra. Men då så... Va? Jo, jag kommer att lämna tillbaka den idag. Ja, visst, jag har koden. Okej. Okay. Då tackar jag dig för hjälpen. Okej. Okay. Jättebra. Va? Nej. Nej, det är inga problem alls. Okej. Okay. Tack ska du ha. Hej då.